Ja, jag sitter här med Tor-Arne Fredheim. Vi ska göra en liten avstämning här efter inledningen av årets säsong. Vi sitter på taket faktiskt med utsikt här över en fantastisk anläggning vi har i Ljungskile. Om vi börjar, vi är nästan halvvägs i serien nu, Tor-Arne. Serieledare i Superettan, hur känns det? Ja, det är underbart. Det är jättekul och allt arbete som vi har lagt ner under en längre tid ger resultat just nu, så det är jättekul. Om vi backar tillbaka här inför årets säsong, i de förhandlingar som du förde med klubben här, så hade du några krav som var viktigt för dig för en fortsättning i klubben skulle vara intressant. Ja, kraven var ju att vi skulle bygga upp en större organisation runt mig som tränare. Samt att vi skulle skriva längre avtal med spelare. Det var de två viktigaste punkterna, och att vi skulle se långsiktigt med de spelarna vi signade och åtminstone 2 år då. Så att vi har skrivit 2 år och 3 år med de flesta spelarna. Och de som vi skrev innan med, de ville bara ha 1 år, så de har vi 1 år med. Förstärka organisationen med fystränare för första gången, Johnny. Och Johan assisterat med mig då, som är med 3 pass i veckan båda 2 då. Så att jag aldrig är ensam nu. Och målvaktstränare Anders som också är med mer än tidigare. Så att det var viktigt att bygga upp organisationen runt laget. Det gör ju att du kan fokusera mer på ditt arbete fullt ut. Ja, det är ju att vi blir mer professionella. Vi kan köra fysträningen in i Rimnerkallen med Johnny exempelvis. Och i andra det är oerhört viktigt. Tidigare så var jag väldigt mycket ensam och när det var någon borta. Och då blir det för tungt lasta dra själv. Det känns ju som att förberedelsen inför säsongen har varit väldigt bra. Jag tänker då även bland annat på att få skador har vi haft. Ja, vi har ju haft lite skador, men inga allvarliga som vi fick förra året när vi fick korsbandsskador. Så vi har haft lite tur med de skadorna, men vi har byggt långsiktigt. Och framförallt så har vi värvat spelare som har haft en väldigt bra fys och väldigt bra utgångsläge. Vad har varit bäst med årets säsong så då? Det är att vi har varit jämna i stort sett. Vi har inte haft någon riktig dipp. Det var väl Östermatchen och matchen innan där möjligtvis vi har varit en liten dipp. Men annars så har vi varit stabila, och vi hade en period där vi var lite skadebenägna och då var det lite tungt. Men nu är alla friska och hela och då kommer också resultatet. Vad har varit mindre bra? Ja, egentligen ingenting vill jag påstå. Jag tycker att vi har jobbat långsiktigt och vi har haft tålamod hela tiden, så att jag tycker att vi har haft en bra struktur hela året. Du verkar haft en klar bild hur du vill spela, hur du vill att laget ska spela och vilka spelare du har fått som passar in i det. Ja, alltså det tar ett tag givetvis. Det är ju långsiktigt. Utan det tar några år att sätta en spelidé och framförallt rekrytera spelare som passar in. Första året är alltid man hittar rätt med alla spelare. Nu var vi väldigt noggranna med att plocka de spelare som verkligen passar in när vi fick många signade som har varit med tidigare. Så att, det var lite lättare i år, även om det var svårt givetvis med vårt behov. Har du idag en spelartyp du vill ha i ditt lagbygge? Ja, det tycker jag. Jag tycker vi är. Finns på önskelistan? Just nu ingenting, utan vi är ju kort i truppen, 18 utespelare och 2 målvakter förutom juniorerna då, så att ska vi ha in någon så är det väl möjligtvis en kombinationsspelare utifall om vi får skador då, kanske en central mittback eller ytterback möjligtvis, en kombinationsspelare som kan, om vi får skador, balansera upp det under hösten. Hur är livet som tränare i Ljungskile, Tor-Arne? Det är ju ganska många arbetsuppgifter man måste ta sig an, förutom att träna och coacha laget. Ja, men när det går bra så är det alltid kul givetvis. Sen är det ju, jag har ju familjen i Norrköping, så att jag kan lägga ner mycket tid när jag är här. Så att så vis så bekymrar det inte mig någonting att ha mycket arbetsuppgifter. Utan nu är vi ändå flera som kan hjälpas åt här. Vi har ju också
Jocke Glans nu på hans son och på materialsidan. Och så att vi är fler som hjälps åt, så att, och även Mats då, nya klubbdirektören. Så att vi är flera som drar lasset, visst är det så. Samtidigt så måste det väl vara kul på ett sätt att kunna påverka helheten på ett sätt som du kanske inte kan i en större klubb. Ja, visst är det så. Det är ju när man har mycket järn i elden och mycket kan påverka mycket. Men å andra sidan har jag jobbat en lång tid här och klubben vet vad jag tycker och de backar upp mig. Det är också en förutsättning att alla runt omkring ser vad vi gör och gillar det vi gör. Så att, just nu så gör det ingenting att det finns mycket jobb. Hur trivs du med ditt arbete och klubben? Ja, jättekul. Vi har även i år ett U21-lag. Hur viktigt är det för helheten? Jag vill påstå att det är oerhört viktigt. Inte att det har gått bra poäng- och resultatmässigt, utan det är viktigt för våra 17-åringar som har skolats in med våra A-klubbspelare. Att vi verkligen tar hand om dem. Lite för sent in och diskutera med klubbarna. Vi satsar ju på Uddevalla klubbarna men de tackade nej och då var vi för sent ute till klubbarna runt omkring. Så att de hade redan bokat in sig på reservlag så att det gick inte. Men till nästa år så ska vi vara tidigare ute och söka samarbetspartner. Okej, senast en ny storseger mot Syrianska med 5-1. Vad kan du säga om matchen? Ja, det blev ju där i och med att vi fick en frilägesutvisning med oss och straff på det och få ledningen. Så blev det en enkel resa till slut. Men det är ett riktigt bra lag och det är nog inte många som förstår det. Men vi är ett gott slag nu, men straffen och utvisningen givetvis påverkar matchen. Har vi två viktiga matcher i veckan. Varberg borta och hemma här på söndag har vi Sirius. Hur är läget i laget? Skador? Inga skador, pikt och krytt och vi har en träning här nu och en matchanalys om Varberg precis, så att det ser bra ut. Mm. Som alla vet så har ju klubben det kämpigt ekonomiskt. Vad kan du säga, vad vill du säga till våra sponsorer och politiker? Ja, alltså, det är ju en tuff situation vi är i när vi äger vår arena. Det är bara vi och Norrköping som gör det och Mjällby som har också en relativt likartad situation. Alla andra hyr ju sina arenor. Så att det är klart att det är tufft när vi bara har 50% som går till spelarlöner. Och vi har lägst spelarlöner också i hela Superettan. Så att vår budget är ju klart mycket mindre än alla andra lag, vilket givetvis är oerhört tufft. Så att antingen måste vi ha betydligt mer sponsorpengar in eller också måste kommunen komma in och vi ska kunna fortsätta bedriva en elitverksamhet. Hur är din känsla nu inför de två matcherna som återstår innan sommaruppehållet? Vilka ambitioner ska vi ha? Vad kan vi förvänta oss? Ja, det är ju en helt annan match nu mot Varberg. Även om det är deras hemmamatch så är det ett fysiskt lag som spelar på omställningar och lågt försvar. Så det blir en helt annan match än vad vi har haft de senaste omgångarna. Så att, och sen kommer vi då till Sirius som på andra sidan då anfaller istället ungefär som Syrianska. Så det blir två olika matchtyper så att det gäller då att sadla om från den ena till den andra och göra det väldigt snabbt. För det är bara några dagar emellan. Mm. Vad är viktigast i dessa två matcher? Nej, det är att fortsätta jobba med vårt koncept. Sen givetvis blir det lite annorlunda den ena matchen kontra den andra. Och det är små detaljer som vi tittar på mot Varberg och som vi kommer titta på inför Sirius-matchen. Och det gäller att jobba med dem och verkligen vara noggranna med dem. Som vanligt, Torarne, så brukar du få möjlighet att ge tips. Du får två tips i dessa två matcher. 2-1 till oss den här matchen. 2-1 till oss. Lycka till. Tack, Torarne. Tack.